We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry, wish you a Merry and a Happy New Year. Good tidings we bring for you and your kin. Välkomna till den sista sändningen av Jennyhjälpen 2019. Jag vill passa på att tacka alla för allt engagemang och alla bidrag som ni har skänkt under veckans gång. Ja, det har verkligen gått bra, eller hur Julia? Precis, verkligen. Ja, och då ska vi ta en liten tillbakablick, för vi har haft mycket den här veckan som har pågått. Vi har gästats av många personer, och kommer du ihåg vilka det var som gästade oss nu? Ja, det gör jag. Vi har ju även fyllt dagarna med mycket musik, men vi fick besök av Saida Catalans familj som var här och berättade om Saidas betydelsefulla arbete i mänskliga rättigheter och frågor om det. Sen har vi även haft besök av sociolog och fältarbetaren Christian Stray som var här på besök. Och vilka fler är med? Ja, vi har haft besök av journalisten Annika Triberg som är organiserad i organisationen Soroptimist. Och hon har ju arbetat med projektet Solvatten som ger ut en uppfinning som kan rena vatten till konfliktdrabbade områden till personer som bor där. Och det är ju helt fantastiskt.